Alo, alo, alo. Link established. Mic off. Battery low. Mic on. Alo, alo, alo. Mic off. Charging battery. Charging battery. All right. De volgende bak wat, zo heet het, hè? A resurgence of a royal, oké, okay. Gaan we door. Vi kommer in och värmer upp med sol, va? Thank you, thank you, thank you. Happy Merry Christmas. Så ja. Vad är det då? Yeah, boy. Monster. Nu. Det var fast snygg. Oh my, what? Fan vad häftig. Kolla där. Man, this is cool. What the fufu? Firecracker. Snygg. Va? Det är inte Vanguard. Eller? Nej, det är Black Ops. Kul. Ah, ja. Oh, yeah. Like. Just det, jag bred en sten. Då kör vi allt på baken också. Det var inte igår. Practice while you can. You'll be entering the field in a bit. Yeah, boy. Whoa. Hostile dropping into the area. Begins now. Approaching your position. Get to the safe zone.
UAV active. Varför droppar jag vapnet? Ja, whatever. Welcome to the gulag. Första gamen på 3 dagar, let's go! Det stämmer inte. Eyes up, soldier, your turn. Win here and you return to the battlefield. Lose and your fight is over. It's time, son. You got your ass beat. Now get back out. Mother Ruth. Visst att jag hörde något. We lost that one. We'll come back stronger next time. Yo, go you, you want, go you. Oh yeah, whatever. Jag måste bli bättre på hyppar alltså. Jingle bell, jingle bell. Jaha. Oh yeah. Första gamen på 3 dagar. Ja. Inte mycket sätt jobb där. Campus, yeah, stay still. Check weapons and gear. You got time before the break.
znajmu. Practice is over. The real fight begins now. Let's go. No, esta parte no lo gasto, ¿vale? Jo, vík, ještě nějaký. Tak, tak.
Okej, jag låg och sov klockan 9 i morse. Han skrämde skit ur den här killen, men jag låg och sov mycket klockan 9 i morse. Men jag vaknade klockan 9 på morgonen den 24 december. Ingen! I alla fall, god jul på dig. Vad gör du nu? Ska du spela något? Eller är du upptagen? Jag tänkte köra lite stund i alla fall. Skrämde mig den jävla. Men det är din. Fan, jag har inte spelat på 3 dagar, alltså. Jingle bell, jingle bell, jingle hey till hey. Vi sover inte tomten. Ja, men det är imorgon tomten, eller ikväll som tomten lämnar grejerna. Inte idag. Eller på morgonen, det är på kvällen han kommer. Mikael då. Ah, jag är helt off, alltså. Let's see what we can find. Erik, sen okej. Tack, like. Men vad gör du nu, Micke? Ska du in och spela något eller inte? Fire for the win. The boss, the boss, the boss. Ha! Well, oh, fam, I get me. Jag fattar inte vad den killen höll på med. Just det ska finnas någon Batcave här någonstans. Har ni sett den?
do. Han stod snipar, vad fan ska jag göra? Det är 37 pers kvar och andra cykeln. What the mother actual beer som händer alltså. Han kom ut. Det här är sights on hostile. Lol, han lämnar gamet. Vilken dryg kille är det? Pasa nada, ¿cómo? Ok. Ok. ¿El José? Vale. Bus. El bus. Ahí lo. ¿Quién está mi flaca? Jag började skjuta på någon olika, för jag fattar inte. Det är andra nissen som gör det den här runden. Snaggbord.
can do. What? What? Welcome to the new safe zone. What in the room? Is closing in. Enemy UAV active. What are you doing? Where is that? Var það sýtir eða fann hendur eða þess? Við kemum dán á fíkkunum. Og hann hveit í ótsluðu þá ótsluðu. Control. Men tror inte det var han som fick dagen på mig. Nej, det var han. Och då sen kill. Hur var det? Jag har varit lite upptagen med annat. Sniper. Enemy precision airstrike. Stay alert. Into the new safe zone. Gas is closing in. Like 10 remaining. Keep fighting. Yeah, boy.
Linus, tjena King, tack för like. Yeah, boy. Oscar, tack så mycket för liken också. Gas is inbound. Marking new safe zone. Nej! Oh, you camper! Tack som fan, Marcus. Otroligt så tack. Kungar du. Jag hade på känna att han skulle vara där. Men jag fastnade i den jävla dörrkarmen. Och så får han mig med en M13. Let's go. Nu du. M13 alltså. Du såg det. What? Det är en sniper uppe. Jag hör honom uppe på bergen. Det ska vara en här. GG. Han sätter ju på med sin M13, den jäveln. Okej, Micke. Okej. Oh, det är mot en. Va? Jag hörde inte de två andra fightas. Han måste ju inte finish move eller något på honom. Fan, cool. Jag blev M13, va? Airstrike! Target's painted! Bring the sky down!
Han är där nere. Garanterat vid huset. Såg ni en sån? Jag såg inte. Vilken kliv. Nej, men. Goden julen till hela dig. Den är bra. Den är roligt. Någonting kommer kanske. Jag ska få den koll. Jag var en dålig pojk. Då får man kollen. Annars kan jag prova det. Ja, det tycker jag faktiskt. Gött. Skönt idag. Gött. Jag har gjort äggröra. Ägglåda. Jag har gjort en Jansson frestelse. Jag har gjort skinka. Vi ska ha två på skinka. Vi ska ha en vanlig skinka och en röd skinka. Men har du gjort den med senap på skinka? Ja, en vanlig och en rökt. Bro, den går. Köttbullen och korven. Korven. Och laxen och rökte laxen. Och sillen och all. Jävla mat. Mycket till gott. Men du, ni firar inte från 2 januari, eller vad fan var det? Jo, vi firar ju idag ikväll. Det är ju julafton, va? Då käkar man och så. Imorgon får man någon liten present. Men de firar ju de 3 kungarna här nere. Det är den 6 då. Så är det. När är det? Men det är 2 januari, eller vad sa du? 6 januari. Okej. Då de för sin stort julklappet. Då kommer den kung. Han ger den julklapp. Kung. Den bro. Practice while you can. You'll be entering the field in a bit. Practice while you can. Okay. Men va? Jag tror att du stod det. Du, det är ett nytt konto också. Okej. Jingle till all the way. Va? Ja. Vad rolig. Server disconnected. Stocking stuffer. Start with gas mask. What? Vad händer? Den vänder. Disconnected from server. Något sånt skit sånt. Tebbe, tjena Kate. Tack för det. Skumma grejer på gång här, vet du. Jingle bell, jingle bell. Hallå, gubben. Allt bra med dig, Sebbe? Vi sparar till den. Så. Bra. All right.
Är det redan så? Fan. Nej, jag har precis vilat en timme. Hur kan du vila att det blir? Check your gear and weapons. We go soon. Är du Sebbe? Hör du att du disconnectade igen? Micke? Michael? Jag tror inte vi går att köra dios. Varför inte? Jag vet inte. Vi provar en gång till, annars får du bli the big boss. The big boss. Oh. Ja, andra gången det gör samma sak. Ju, den server disconnected står det. Kandelabra. Really? Cozy. Right, thank you. Sure. Vault pack. Assault rifle vault pack. Okay. SMG vault pack. Okay. Damn. Jag har redan allt. Yeah, boy. Ska du köpa det som redan har allt? Jul, jul, strålande jul. Och jul till jul, vad roligt den jul. Vilken cool tröja. Lyssna på detta. Eat pussy, not animals. Let's go! Oh my days! Andreas, Danne, tjena Kings. Tack likes. Sjukt. Det var ju en t-shirt jag såg. Jag läste ju bara texten som stod på t-shirten. Det var inte mitt fel. Bara för att jag är smutsigt tänkande så och säger sånt. Du måste säga det så. Fan. Hon har ju det. Undrar vad som har hänt med världen då. Thank you.
Bible. I'm gonna fix that leak in my leg, man. Yeah. The real fight begins now. Vad vill du hoppa, Micke? Oh my god! Vad vill du hoppa? Jag spelar ingen roll. Inte tafsa på mig flygplan. Oh my days! Andreas, snack som fan, King. Var vill hoppa? Okej, hoppa, hoppa. Okej, okej, du har tricka. Han har tricka. Han har en tricka. Jag ska hoppa. Jag ska göra kaos. Du skojar med mig. Du pingar blå och hoppar någon helt annan sån smitt. Vad är det där? Nej, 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 nej. Jag har inte tro på dig. Jag har inte tro på till dig. Fan, vad skumt vapen. Jingle bell. Jingle bell. Ja, det var det där, ja. Svinäckligt är det. Skitskumt. Oj, jävla. Han fick mig med sin precision. What the fuck? Jag var ju 1500 mil härifrån. Den var dryg, va? Mas, uno, uno, mas. Malin in och tvättar mig överallt och sen så rakar hon mig överallt så jag har inte ett hårstrå på hela kroppen. Åh! Åh! Ja. Och lite Johnson babyolja. Åh! Åh! Nej, palmolja. Ännu bättre. En tjockare. Jag springer från ena sidan av hallen och så bara kastar mig på magen och glider som en säl och skriker. Hon sitter på andra sidan hallen och väntar på dig. Si, papi? Ja. Darling, darling, in pussy, not animal. Oh. Not animals. Oh my god. Du måste ju ha, fisk, du måste ju ha fått hem några goda köttbitar.
Ja, det är klart, ja, men det är jul, då äter man det som man har gjort i tradition i Sverige i flera miljoner år. Ja. Och jävlar, den äldsta civilisationen hittills. Men när vi snackar om vi skulle göra något helt annat faktiskt, men nej, vad fan, det är traditionen då alltså. Har vi inte haft någon julsken, eller jag har inte varit på något julbord i år, inte Malin heller. Så då såg vi, då festar vi till det. Nummer då. Men jag fattar inte att jag dog där. Jag borde inte ha dött där alltså. Den senaste gången jag dog där. Det var ju bara... Den här spelen kanske. Den spelen, den sonder. Den är sonder. Practice while you can. You'll be entering the field in a bit. Vi kan ju se det från den ljusa sidan. Vi är, vad heter det? Bäst på warm-up i alla fall. Bäst på? Warm-ups. Oh my god! Really? Preparation's done. Holy freaking macaroni. The war zone. What's that? No, what's up? Jag testade varmesiktet. Det är många som har kört med det. Det verkar vara okej faktiskt. Det är bra faktiskt. Va? Mm. Ska du klä upp dig? Klä upp dig? Ja. Vi sa joggingbusen. Hoppa. Ja. Det är bara att hoppa någonstans. Folk här. Han är på trädet. Åh, oh, vad roligt. Ta ner. Är du här? Bara kom flika flöjpad. Det är bara en där eller? Det är två. Oh my god! Bara fråga ett vapen. Kommer anställd lite nu. Ja. Position på sig. Enemy still alive. Rally point set. Oh, yeah. Quit on. Var det allt? Vad är det? Det kommer in två stycken. Kom, backa. Det kommer in två stycken. Här, du tittar till dem på vägen. De är under bron båda två.
De är här bakom. Contact here. Upp och håll upp. Den ena gick upp, en stod upp. Han som är uppe idag. Alltså, skämtar du eller? Bara ute. Oh my god, Alex! Gracias, super gracias, guarrísima, umf! What, 10,000? What? Muchas gracias, King. Super feliz till Navidad. Vad vill du gå nu, Micke? Jag vet inte. Kolla här igen. Du köper ju IPv. Jo. Vad skjuter du på? Plan. Men det finns väl inga planer. De är här borta. Åh, vilken gör vi gratis. Let's go. Det är två till. Ett annat lag. UAV is out of fuel. En till. Fan är han? Här inne. Nu köper jag UAV. Tack så fan, Andreas. Otroligt stort tack. Han gör skit till mig. Han är uppe. Andra våning. Lol, han dog. Han ramlade ner. Vilket klant. Vilket superklant. Jag på selfie. Recon inbound on my grid. UAV beginning flyover. Jag har 6,000. Ping UAV. Jag har en till på mig. Ah, ja. Vi håller på skorna så vi kan få load it sen. Det är kaos. Fan, Krampus. Ja, vi måste ju avsluta han. Han kommer här borta. Hade de inte nerfat honom? Jag är mina dagar. Jag har ammo lådat på mig. Jag poppar min UAV och tar mig en precision. Ska droppa? Jag köper loadet till oss här. Då går vi förberedda. Låter bättre då. Recon inbound on my
UAV is out of fuel. Turning for resupply. Babbo, allora. Don't lag behind, get safe. Devo clippare la bounty, tutta volta. Keep your senses sharp. An enemy team is tracking your location. Det hör jag. De är här. Objective is to eliminate the bounty target. De här grabbarna kommer. De är på oss. De är på oss. Gegga på den. Bygger vi, bra gör vi. Skit i mig tech, skit i mig tech, skit i mig och tech. Det kommer en mot oss, det kommer en på oss, det kommer en på oss. Backa, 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 backa med mig, backa med mig, backa med mig. Vad fan kommer han ifrån? Vad kommer han bakifrån? Hur kan han vara över mig? Nu hänger jag inte med här. Fan, jag måste finna. Enemy UAV active. Ghostade du mig då? Mm. Yes, det gjorde jag. Var jag en binär dem? Fick du dem eller? Nej, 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 nej. Jag backar plate ju, så vart du klipp. Ah, okej, okej, okej. Ge mig en buy station. Sjukt vad han kunde göra allting jävligt gott. Target painted for airstrike. Nu kommer ju röven på mig nu. Vill jag ska göra något? Ja. Ska bara kolla huset här, Kajsa. De är här. De är där nere, Micke. Nu ska jag gå och surprise honom. Jag ska göra den där brejs. Där, ser han. Break. Jag håller på att dö. Det är ett lag till uppe hos dig, Micke. Vad är? De kommer... Uppe vid dig. Jag är redan. Men vad fan, nu sitter jag mellan två lag här. Snyggt. Kan jag inte?
A sniper, sniper. Men vad fan då? Vilken äcklig tur han har. Jag gjorde ju bort mig totalt. Det var jag också som gick. You return to the front line, but if you lose, you're done. It's time, soldier. Break 'em. De jävla småtomtarna hatar jag alltså. Spel. Det verkar vara olotat här. Får jag tag i den lådan så är det ju... bra för. Fick en runda. 231 i denna kör inte en kille. King. Vad gjorde han? Den ena hunden flöt rätt in i frysen nu när grannen går. Taken. Amazing. Alldeles strax farlig går. Ja, vi måste röra på oss. Kan du landa på den? Yeah. Jag har med mig en plåtlåda. Okej. Okay. Här är en plåtlåda till. Selfie till dig också. Här. Ta upp de grejerna. Jag sitter här bort. UAV också. Ja, ja, ta upp allt. Jag tror man ska släppa. Hoppa. Kör, kör. Oh, jävlar! En ute. Ta den lugn, Kajsa. Jag hinner inte med dig. Nej, jag är väldigt full. På i detta huset, sen är det...
gå till lite längre. Åh, fuck. Vi kom in mellan tre lagar nu. Han är här uppe. På orange. Break. Där uppe. Bakifrån. Var försiktig. Tack mycket. Ja. Target Enemy is still alive. Repeat. Get to the new safe zone. Gas is closing in. Vad har vi en bajn någonstans? Micke. Är det den enda som finns här? Yes. Nej. Ja, du har en... Jo, Booker, tjena King. Tack, tack. Ja, jag är på väg. Här har jag en också. Jag vet inte om du hinner dem, va? Nej, vi har ju fan inte. Fan, alltså. Så jävla dåligt gjort. Jag tror jag måste använda plåpå. Jävlar. Gör det då. Vänta. De måste komma ut här. Alldeles strax. Jag hoppar ner. Svart fyra var inte lika med. Något okej så, det här loppar mamma. Mamma, si, si, si. Ja, det här är en lodig vapen. Ja, puedo ahora, cariño. Esto es tuyo. Sí. ¿Es tuyo? Gas is closing in. Relocating the safe zone. No hay ningún bro posco. ¿Qué pasa? Eso de... Men jag har två lag på mig. Du har två, ja, ja. Plita. Så.
Och du och så Jakob. Ja. Så. Skicka bomberna till pappa. Vänta. Ja, men två. Åh, du skojar. Ja, ah, GG på det. God jul, Burkan. God jul, King. Uff, den du. Det gjorde ont. Men jävlar vad fin han var, vad fan heter den? ST44 eller vad den heter. Det är helt sjuk i huvudet. Jo. Se till att ha en superbäst kväll så hörs vi sen min bästa Kajsa. Det gör vi, ha det bäst gubben. Måste, puss. Samma gubben. Hallå, puss, puss. Och till puss. Puss, puss, puss. Vad roligt. Jag har ett problem. Men jag är inte för till den. Oj. Nena, Kari. Kan mamma komma? Ja, vale, okej. Oj. Okej, bien. Oj, jag får tacka. Thanks for watching, thanks for the support. Merry Hooper Duper Super Christmas till everybody. Jag ska gå ett mat. Jag ska vila och sen jag ska dricka mycket och ha jätteroligt och dansa till granen. Ha det bästa allihopa. Boss.